Hej och välkomna till 5 december. Idag är det måndag. Och vi ska tillbaka till verkligheten brukar jag säga. Men idag är det fokus på plugg. Och jag hade så svårt att komma upp i sängen idag. Så klockan är redan strax över 10. Klockan ringde 7:30. Så planen var att jag skulle gå upp 2 timmar tidigare än vad jag gjorde. Men så är det ibland. Kuppen är med, givetvis. Den här koppen är nog en av mina favoritkoppar. Den köpte jag på en butik som heter Emmaus här i Stockholm. På Södermalm. Det är en second hand butik. Alltså sjukt mycket saker. Det är verkligen en sån butik där man måste ha tålamod för att hitta någonting. Men den här stack ut och den norpar jag. Jag tycker den är så fin med alla de här små söta rosorna. I alla fall, skål! Och så ska vi börja dagens julkalenderöppning. Vad börjar vi med idag då? Ole Doledoff, Kinkeljönekoff, Koffeljöne, Binkebane, Ole Doledoff. En gul knapp sa, sjunga då, sa att du slapp. Då är det inte den som ska bort och så måste jag göra 3 gånger till, men det orkar jag verkligen inte, så vi kör för att vi börjar med det här. Så vi börjar med lucka nummer 5. Och i dagens lucka så har vi någonting som ser ut att vara en mask. Honey mask. Förmodar att det, ni ser i alla fall ut så här. Så den är typ lite mörkgrå. Jag antar att det är en ansiktsmask. Use once a week or as often as needed. Apply mask while out to dry. Ja, men vänta. Vad är det som jag sa igår? Allting går ju ihop, eller går lite hand i hand. Den här ansiktskrämen ska appliceras med den här borsten. Ding ding. Okej. Då går vi vidare till, vi kan köra gloss och box då. Måste bara ta en liten till, det var väldigt gott idag igen. Allt är gott. Alltså jag lutar ju lite till jag inte, det sa jag ju förra gången också att jag är lite skoltrött. Men jag längtar ju faktiskt nu till att inte behöva vakna upp och liksom skriva på en uppsats så att mina dagar inte bara går ut på plugg. Jag ser faktiskt fram emot att vara klar med plugget så sjukt mycket. Då ska vi se, lucka nummer 5, den har vi här. Oj, vad stor sak. Body serum. Ja, spännande. Det har jag nog aldrig använt, alltså kroppsserum. För det måste ju vara det de menar, eller? Annars hade det ju stått face serum, I guess. Vi öppnar och ser hur flaskan ser ut. Oj, vad fin. Ljus blå. Den här flaskan var verkligen jättefin. Okej, det får jag läsa lite mer om. Men nice. Nice, nice, nice. Man måste liksom ha koll på alla produkter här. För jag måste skilja på vilka som är från ljusstrumpan. Och vilka som är från kalendern. Jag rensade ju lite produkter igår. Igen. Och plockade ut lite nya saker. Till giveaway. Så det blir kul. Det ska bli kul att se vem av er som vinner den här ljusstumpan. Och hoppas att ni kommer vilja vara med och delta. Okej, då går vi vidare till Evo. Och den här kommer ju faktiskt snart ta slut. Känns det som i alla fall. Nej, det är ganska många dagar på 12. Okej, så i lucka nummer 5 så har vi Day of Grace Pre-style primer. Okej, nice. Primer till håret. Det finns så många steg idag, oavsett om det är liksom hudvård, hårvård, smink, alltså allt, så finns det så många olika steg att man nästan blir, jag kan nästan tycka det är lite too much ibland, för att jag blir så här förvirrad och vet liksom inte vad jag ska applicera först och vad som ska, alltså så här, 2-3 produkter känns lagom, men när det går över till liksom 5, 6, 7 olika produkter i en och samma rutin, då kan jag nästan bli lite överväldigad nästan. Men det är kanske bara jag. Många tycker ju det är väldigt, väldigt satisfying att göra sin kvällsrutin. Vilket jag också kan tycka ibland, men som sagt, det räcker med 2-3 produkter för min del. Jag vet typ att Filippa, alltså, nu har jag ju 2 Filippa. Filippa Tormo och Filippa Kovac. Kovac är ju min, hon jag har lärt känna i plugget och Tormo är ju min kompis sen way back. Men i alla fall, Filippa Tormo. Hon har ju hur många steg som helst och liksom hennes badrumsskåp är ju verkligen så skitsnyggt. Och hon älskar ju så att göra sin lilla kvällsrutin.
Okej, nog om det. Vi går vidare till Kaja. Jag är taggad på när den här... När jag har öppnat alla luckor i den här, för då kan jag börja använda den här fina necessären. Okej, nummer 5. Jag kanske, det är inte meningen att verka stressad idag, men det är bara för att jag kom upp i sängen så sent och jag har lovat att vara hos Filippa om en kvart. Hittar jag by the way 5:an. Så det går undan idag, lite snabbare än vanligt, jag försöker inte prata lika mycket. Okej, nummer 5. Och i den här har vi, oj vilken fin liten tofs. Titta. Jag kan nästan byta ut den jag har, det gör jag med en gång. Den här gillade jag, den var lite julig. Ni gillar ju såna här stora tofsar, speciellt när man... Ser ni? Speciellt när man har sån här låg tofs som jag har, då tycker jag det är fint. Nice! Och sen så var det även 4 såna här hårspännen. Såna här har jag redan sedan innan, fast rosa. Det är lite kul att få vit också. De här är skitbra när man sminkar sig, för då sätter man bara upp eller bort håret. Med de här. Okej, och det var alla dagens luckor. Men ni vet vad det betyder. Då går vi vidare till ljusstrumpan. Och den är påfylld som ni ser. Den är riktigt tjock nu. Alltså, jag är rädd att typ den ska gå sönder. Men okej, då börjar vi med första produkten. Och det är en hårmask från Moroccan Oil. Alltså jag personligen älskar ju det här hårmärket. Jag använder väldigt, väldigt mycket. Dels den här använder jag, den är skitbra. Men jag använder ju också, alltså det är typ det enda torrschampot som får röra mitt hår. Det är det från Moroccan Oil. Jag älskar det här hårvårdsmärket. Så en av mina favorit, jag behöver inte säga det igen, hårvårdsprodukter. Men i alla fall, den här hårmasken är riktigt nice och den luktar så gott. Så vi har först ut idag en hårmask från Moroccan Oil. Men vi ska ju plocka en till, det vet ni det här laget. Och det här, hörni, det här är bra grejer. Vi har min älskade läpppenna från MAC. Och det är så många som har frågat mig vad det är för nyans jag har, alltså vad den heter. Och det här är den jag använder. Jag sminkar ju mig med den här varje gång jag sminkar mig. Och det har ni sett. Och jag har pratat om den här innan. Den heter World... Nu, vad fan heter den nu igen? Det var faktiskt Ali som tipsade mig om den här för... När var det? Det var typ inte så länge sedan. Kanske ett halvår sedan eller något sånt där. En utav mina favoritläpppennor. Jag har typ bara 2. Det är den här och Kaja. Så det var det. Julstrumpan börjar fyllas på. Nej, den börjar tömmas fast den fylldes på igår av mig. Men ja, ni fattar vad jag menar. Och det var dagens lilla morgonmysstund. Så nu ska jag, som sagt, jag har lite brådis. Så jag ska skynda mig, sätta på mig ytterkläderna och skynda mig iväg till Filippa. För idag ska vi påbörja vår analys. Jag ska vara helt ärlig, jag är ganska så otaggad. Men det här är liksom sista delen av uppsatsen som ska sättas på plats. Så nu är det bara att köta. Jag fick en liten order från Filippa nu att jag skulle plocka upp en liten kaffe och tända på vägen. Så nu är jag på väg till Bröd och Salt för att plocka upp en liten kaffe till min kära vän som behöver en god kopp kaffe på måndagsmorgon. Gud vad kallare ut än vad jag hade väntat mig. Jag måste verkligen köpa mig en stor... Alltså den här är ändå hyfsat varm, men jag måste verkligen köpa mig en ordentlig, stor, gosig, mysig vinterjacka. Jag vill ha en som är lite längre. Den här går liksom till rumpan precis. Ni vet den här värmekudden som jag har visat upp tidigare som Filippa har. Den har hon förberett till mig. Mm-mm. Jag hämtar kaffe och du förbereder värmekudden. Exakt. Lunchpaus. Alltså... Nu ska vi ut och ta lite luft. För det behöver vi för att få lite ny energi. För att vi satt vid bordet och höll på att somna nu. Det är också så svårt när det är så mörkt ute. För det är liksom... Ja... bidrar ju till noll energi. Några timmar senare, herregud vad min näsa och mina kinder är helt röda. Det säger ganska mycket om kylan. Nej men nu är några timmar senare, jag
Har varit hemma en, två timmar typ. Spelat in lite content. Skolan gick fett bra idag. Och det känns skönt. Det är så nice när man har såna dagar. Ni som pluggar kan säkert relatera till att det kan verkligen gå upp och ner. När det kommer till ens motivation och bara så generellt ens inställning till plugget. Alltså man kan bli galen när det inte går som man ska. Eller som man vill att det ska gå. Men idag gick det bra och det ger mig liksom energi. Och jag och Flippa är ett så jävla bra team. Och det är också nice när man liksom ser att någonting man har jobbat på länge börjar liksom ta form och likna någonting. Och att man faktiskt kan börja se hur typ slutresultatet kan bli. Nej, så det gav mig faktiskt energi. Nu är jag på väg hem till Jennifer. Vi bor ju numera typ grannar igen. Eller grannar var väl och typ. Men det tar kanske 20 minuters promenad hem till henne. Så det är absolut inte grannar. Jag överdrev jättemycket. Men det är gångavstånd. Och det kan man ändå tycka, eller det kan man ändå säga är väldigt, väldigt nära. Så jag ska hem dit, vi ska käka lite middag. Filippa kommer, Felicia, Gustav kommer. Så det blir hela gamla gå-gänget. Vi ska ha lite recap, för det var så länge sedan vi hängde alla tillsammans. Det har verkligen varit en höst där alla har verkligen bara så här gjort sitt och varit för sig själva typ. Vilket har varit lite tråkigt, men samtidigt så är det sådana tider man måste acceptera också liksom. Så ja. By the way, alltså jag älskar mina nya skor. De är så jävla goa. Varma och goa och snygga. Och allt vad de är. Inåt var det visst. Hej Stämpan! Hallå, världen! Välkommen.